Jag är Johan Palmqvist, jag är 28 år, bor i en liten by som heter Kvidinge. Jag kör en BMW 46 M3 CSL. Ja, precis det. Jag har alltid haft drömmen om att tävla ju. Jag minns förr när man var ung, när man satt och tittade på STCS och allt sånt där, och man liksom hade drömmen och jag hade velat vara där ute bland dem liksom. Så gick jag åren och man blev bilmekaniker och allt det här, och sen såg jag Time Attack på Viasat ju. Eller Viaplay rättare sagt. Och började kolla på de här avsnitten och blev ju helt såld alltså. Hösten 2017 körde jag Trackday här. Det var första gången på banan liksom. Så då satte jag ett mål att klara jag det, då kör jag säsongen 2018. Sen har det ju bara spårat liksom. Det som är varit absolut mest för mig, det är just det här sättet hur man utsätter sig själv för press. Man vill prestera och man visar vad man verkligen går för. Man klarar av så mycket mer än vad man tror liksom. Så bara den känslan tycker jag är grym alltså. För du får aldrig den känslan på en track day eller någonting sånt, utan det är det här tävlingsmomentet som blir. Man liksom, man känner att man kör fort, men det här extra liksom, det kan man bara kräma ut då, i alla fall jag. Det som jag brukar säga då är just fokus på rätt grejer. Man sorterar ut i huvudet alla tankar man har, alla känslor, och fokuserar på rätt sak så du tar dig framåt liksom. Men jag tittar tillbaka på mig själv så var man liksom, så är man i vägen och så är man här och där och liksom, utan det är så mycket att vara med rätt fokus liksom. Om jag säger så här, man behöver inte ha sponsorer för att vara med och köra. Den nivån jag vill till kräver ju sponsorer. Och det har gjort de sponsorerna jag har fått med mig genom min resa. Det gör att jag kan satsa så hårt som jag gör. Så det är lite var man lägger ribban någonstans. Men bara som jag har ett par kompisar som är här och kör nu, har byggt på sina bilar i många år. Bara komma ut och köra, testa grejerna och använda det på riktigt liksom. Sen är det, vill man tävla och liksom verkligen försöka, för vi är ju här för att vinna. Om inte idag så med ett år eller två år liksom.